När Carina Ahlqvist mådde som sämst efter att ha gått in i väggen så orkade hon knappt gå över gatan eller ens upp för en trottoarkant. 5 år senare så stod hon på toppen av ett av världens allra högsta berg, det sjätte högsta som hon som andra svenska kvinna någonsin bestigit. Och nu så väntar också nya äventyr för Carina. God morgon Carina och välkommen till Nyhetsmorgon. Tack så hemskt mycket, god morgon. Berätta hur klättringen har hjälpt dig, vad har han betytt för dig under den här perioden? Redan tidigt så var både bergsklättring och miljö väldigt viktigt för mig. Så när jag var 19 år så åkte jag till Afrika och där deltog jag i ett träplanteringsprojekt och besteg Mount Kenya helt själv, 5000 meter. På den vägen är det. Så när jag gick i väggen så blev bergsklättring ett sätt för mig att komma tillbaka. Jag började jobba med miljöfrågor och tänkte till slut att det är mycket att vända papper det här. Så jag sa upp mig från mitt jobb. Mitt trygga anställning och startade eget helt enkelt. Men hur långt in i processen hade du kommit då? För jag tänker att just utbrändhetssymptom är ju tyvärr väldigt vanligt idag. Många känner att man inte orkar fortsätta med det de gör. Och steget från att nästan inte kunna gå upp ur sängen eller inte ens kunna gå upp för en trottoarkant till att bestiga ett av världens högsta berg är så himla långt. Hur lång var den här perioden i tid? Ja, jag var ju sjukskriven i 8 månader någonstans. Och under den tiden så kom jag på att det viktiga är ju egentligen att vända sig inåt och att hitta det som är ens egen passion. Och jag har tagit med mig 2 citat faktiskt som just visar vad jag har lärt mig från den här resan och från mina bergsbestigningar. Och det ena citatet är: "Do not follow where the path may lead. Go instead where there is no path and leave a trail." Mm. Och det visar, tycker jag, just att man behöver söka sin egen väg, att hitta det man brinner för själv och hitta sin egen passion i livet. För det är där man verkligen kan göra någonting riktigt bra och värdefullt. Men det är ju otroligt inspirationsfyllt att kunna förstå då vad det är som är passionen. Men om inte styrkan hänger med, tänker jag, med tanken. Men för dig så var det så alltså att du visste vad du ville göra och då orkade kroppen. Ja, för jag hittade ju förstås då min inspiration och min passion och det gav mig ju väldigt mycket styrka tillbaka. Och den ena delen som jag lärt mig, det är just att hitta inåt sin egen passion. Och det andra citatet jag vill ta med mig också, det är ju: "If your dreams don't scare or inspire you, they aren't big enough." Och där vill jag ju säga att det är att gå utanför sin trygghetszon som är den andra viktiga pusselbiten. Att våga göra någonting mer, att ta steget ut och göra någonting mer än det man är van vid. Att våga bestiga ett berg på 8200 meter. Men du Carina, alltså, att ens ta sig till den här punkten, att bestiga ett berg, det är ju inte särskilt många svenskar som ens har gjort det. Och du som då har gått igenom en svår utbrändhet, hur hittade du till den här vägen? För jag tänker om det är någon som sitter hemma och kanske befinner sig i den tunga situationen, att man känner sig helt slut helt enkelt. Man orkar knappt gå utanför dörren. Hur ska man ens kunna börja öppna och glänta på dörren till att hitta till de här drömmarna och den här passionen som du säger? Det kanske ligger mils bort, kan det kännas, för de som befinner sig i den situationen. Jag tycker att det var ganska självklart eftersom det var just det här med planeten och vikten av planeten och att hitta tillbaka till sin egen passion, miljön och bergsbestigning som jag hade med mig från när jag var 19 år och var i Afrika som viktigt för mig. Och det jag vill lyfta fram också, det är just det här med klimat- och miljöfrågor. För när jag var på berget så hämtade jag ju hem snöprover på 6400 meter. Och det var genom ett initiativ via National Geographic som jag kom i kontakt med forskare i Venedig, Italien. Och det gav mig väldigt mycket känslan av att ha ett syfte som också var väldigt inspirerande. Att ha ett syfte med det man gör, inte bara en adrenalinkick. Och man tittar på klimatfrågorna i Himalaya så händer det mycket där. Och det är glaciärer som smälter, det är inte snön bara vid bergens ända utan även uppe på toppen som smälter. Och då bildas det ju stora glaciärsjöar, stora och små. Och de här kan ju då brista och föra med sig hela byar med. Och folk får ju stryka med på kuppen där. Det finns ju ett moln som är en 3 kilometer stort på höjden så. Med massa föroreningar. Och det värmer ju också på klimatet uppåt 20-25% och påskyndar glaciärsmältningen. Så det finns ganska stor påverkan i Himalaya. Och nu får du vara med och göra skillnad. Det måste vara helt fantastiskt. Du har också inlett ett samarbete med NASA, vet jag. Jättespännande där också. Hur finansierar du allt det här? Det måste vara svårt att
ha pengar till att leva sin dröm. Ja, jag har ju startat eget som sagt och jag skriver artiklar och jag håller inspirationsföredrag och jag letar ju ivrigt och febrilt efter sponsorer som har då en grön miljöprofil som jag kan ingå samarbeten med. Och för mig så är det ju viktigt just med budskapet att se på vår planet som inte en resurs där man bara hämtar ut olika tillgångar hela tiden, utan att planeten är vårt hem. Mm. Det här nu, vi bor. Carina, nu är du på väg också att åka till Nepal och hjälpa dem där efter den fruktansvärda katastrofen som var där. Hur kommer det att vara att åka till ett ställe där människor har haft det så svårt efter den här tunga naturkatastrofen och vilja stanna kvar och hjälpa dem? Det känns ju väldigt bra att åka dit. Och jag tror att ju fler som reser dit så kan man ju också ge mera stöd till landet och till folket där. Min expedition går ju nu till Mount Manaslu som är världens 8:e högsta berg. Och min blygsamma plan är ju att bli första svenska kvinnan upp på det berget. Och jag samarbetar ju med NASA. De kommer då tillsammans med Arizona University navigera satelliter och fotografera glaciärerna där. Så jag har bildat en egen projektgrupp där vi då pratade om miljöfrågor. Så, och hade senaste mötet igår faktiskt. Mm. Så det känns väldigt inspirerande. Mm. Och jag hoppas på att kunna stanna kvar och arbeta då för Röda Korset. Spännande, Carina. Vi ser fram emot att följa dig på din resa framöver. Tack så mycket för att du kom hit och berättade om det här. Ja, jag hoppas ju verkligen att man kan gå in också och stödja Röda Korsets arbete på deras hemsidan. Och jag hoppas ju stanna kvar och jobba för dem också där. Mm. Så tack så mycket för att jag fick komma hit. Och jag hoppas att resan kommer att gå bra för mig också. Det hoppas jag också. Tack så mycket.